Här. För handduk. Fint. Ett bröd. Man gör i Skandinavien ofta bara att bli av med all luft. Ja. Då får man de här bröden. En fransman gör en födelse. Du presser ikke luften ud af Nej, brødet. det är som skillnaden. Det är det blir de där Anders. Jag ska göra en gång till så ni får titta. Og så kan man få lige en gang i nakken bagefter, kan man ikke også? Ja. Ja, men det er bare sådan helt... Og tager lidt mere med. Jag är ny på apan. Det är ungefär som en tjejla med sin älskade. Ja, det er det. Man måste leka med henne först. Som blir snäll. Sen plötsligt så smäller man till lite. Det är lite så. Passion i at lade... Ja, det måste vara passion.